ökar något. Och där är Lamy i Frankrike. Över 2,02 i höjd. ...19,44 på Colnard, 22 centimeters ökning. Lamy i Frankrike klarar. Tre man har i mellantiden stått över. Dyrkop, Östtyskland, Klinger, Polen och Lundmark, Sverige. Kenneth Lundmark är ytterligt sparsam med sina hopp. Han har gjort ett enda hittills när ribban går upp på 2,09. Pani i Frankrike hade övertramp. Här är höjdhopp. Dyrkop, Östtyskland, klarar. Nej, det var Lamy i Frankrike som klarade. 2,11. Pani hade övertramp i längd. Arige som hoppade alldeles nyss. Peter Justus, DDR 3,47,7. Har vi inte fått. Är hans och polska rekordet. Där tar Lamy i Frankrike. 2,13 han också. Alltså Gavrilov Sovjet, Lundmark Sverige och Lamy. Svididoff i täten. Fransmannen river i höjd. Esko Polen 4. Lamy i Frankrike. Nu har... Alla händelser blev större än vad det är nu. Lamy i Frankrike, sista försöket 2,15. Nej. Stannar på 2,13. Också han. 2,05. Den här delade placeringen mellan Sovjet och Frankrike gör att vi får börja röra oss med halva poäng i nationstävlingen.